didn't end all the times you leave. Round the house the grass was green. It seemed like things were all the same. I bet we walked a thousand miles, shopping cotton and cushion blouse, loving how to give it all away. As life went on and years went by, times there are not forgotten. Those fertile fields are never far away. Walking in high cotton, old times there are not forgotten. Leaving home was the hardest thing we ever faced. When Sunday mornings roll around, we'll stop in hand-me-downs, just in time to gather for the church. Those fertile fields are never far away. Walking in high cotton, old times there are not forgotten. Leaving home was the hardest thing we ever faced. Walking in high cotton, old times there are not forgotten. Those fertile fields are never far away. Walking in high cotton, old times there are not forgotten. Ja välkomna alla TV-tittare igen till Café Kristina efter en ganska lång paus sen sist. Som ni kanske kan gissa er till från vår öppningsmusik här ikväll och bakgrunden här bakom oss, så har vi ganska mycket sånt som pekar till country and western stil. Och det gäller ikväll alltså mera mest hästar, hundar och square dance. Markku Koivistoinen har jag här bredvid mig som kommer att tala finska här, och han ser också mest ut som en cowboy ikväll och inte som någon sån affärschef. Tjänsteman. Tjänsteman, cowboy-tjänsteman idag. Joo, hyvää iltaa, hyvät katsojat, tervetuloa jälleen kerran Café Kristiinaan. Meillä on tänä iltana hyvin tämmöinen country-voittoinen ohjelma. Meillä on musiikkia, meillä on squaredanssijoita, meillä on hevosten ystäviä, koirien ystäviä. Kaikkea sellaista pientä rekvisiittaa lisäksi, mitä näette tuossa taustalla. Tänä iltana meillä on myös täällä vieraita runsaasti, ja mainittakoon heistä nyt seuraavassa esiintyvät Niskala ja Anhina Hietikko. Tervetuloa. Sitten myöhemmin meillä tulee ohjelmassa olemaan näitä henkilöitä enemmän, Kavalletista ja sitten myös ravimiehiä. Ja tuo lite på svenska här emellan. Joo, vi har gäster i studion ikväll som alla kvällar när vi har Café Kristina. Det är mycket hästsnack vi kommer att höra. Och vi börjar med Anhina Hietikko och Pekka Niskala som kommer att minnas lite gamla tider, hur det var för ett antal år sedan i stan. Vi fortsätter med Cavaletti och Laura Caprio och Marlene Kay som berättar om ridverksamheten. Lite senare får vi höra Håkan Ingves tillsammans med Pekka Niskala prata om travsporten i stan. Dessutom kommer Pia Kiili att prata om brukshundsklubben och verksamheten där. Förutom det har vi dessutom dans här ikväll. Gun-Kristin med sin squaredansgrupp kommer att lite berätta om squaredansarna och lite visa prov på hur det ser ut. Ja sitten tietysti meidän orkesteri, se on Vaasasta.
ja nimeltään Hank ja Henk. Tervetuloa. No niin, Pekka Niskala, sun suvullasi on pitkät juuret tässä hevosten parissa. Mikäli olen oikein ymmärtänyt, niin isälläsi oli tällainen hevosten valjastehdas. Kyllä. Ja oletko itse ollut siellä myös työssä? Ei. Kuinka pitkä aika siitä on, kun tuolla on Kristiinassa ollut? Joo, se oli 37, kun muutettiin tänne Lapualta ja siitä silloin perustettiin sitten se Paukku- ja valjastehdas, joka veli hoiteli sitten oman kuolemaansa asti. Oliko teitä useampiakin veljeksiä täällä? Kyllä, Jaakko Niskala on sitten oli töissä sitten siellä liikkeessä. Ja. No sulla tämä hevosasia on ollut ihan pienestä lähtien varmasti. No se on ollut näköjään tuossa parin kuin kolme ikäisenä on puuhevosen seljäs istunut. Kai se siitä asti on ollut. No vielä kun sulla on hevosia? Kyllä niitä on. Niitä on, mutta ei mulla nyt kun terveystahtoa pettää, niin ne on pojalla sitten kurikas. Aivan. Mutta sanotaan, että sulla on ollut paljon muunkinlaisia eläimiä kuin hevosia. Olet eläinten ystävä ja olet kasvatellut siipikarjaa ja muuta. Kyllä, niitä on ollut ja on vieläkin hanhia, ankkaa ja erirotuisia kanoja sitten tämmöistä. Joo, Pekka Niskala här berättar att han har börjat ungefär 37, kom de hit från Lapua med familjen och då satte de igång en fabrik för hästselen och väskor. Och han har hållit på med hästar ända sedan han var 2 år gammal och suttit på en 3-gunghäst. Och där har det börjat och hållit på ända tills idag. Han har, hur var det, har du några hästar kvar ännu? No, ei saisi lappalaiseltakaan kysyä niin. Paljonko on poroja. Annetaan se jäädä toiseksi. Då lämnar vi det. Just så. Men bra, Annina. Jag kommer ihåg dig från ett antal år sedan tillbaka. Och så länge som jag har känt dig har du sysslat med hästar. Och jag tror att det börjar hos Pekka ditt intresse ganska mycket. Ja, som hästtokig liten flicka så har du sprungit hos Pekka just och hjälpt till där på stallet och ridit och skrubba och skrapa och moka och så vidare. Stämmer det? Ja, det stämmer. Egentligen så har jag också börjat nästan med leksakshästar. Sen har jag varit och tittat på massor med hästar. Det fanns en i Norrstan som hette Jedträsk. Han hade hästar där ganska länge. Och det där var jag säkert de första hästarna var jag pajade. Så jag var ner till Anttila någon gång också. Men att sen tog jag min cykel och så cyklade jag väg till Pekka. Och där har jag hållit till sen. Just mindes här med Pekka att jag var där 10 år. Ja. Det är mycket det. Det är nog mycket det, jo. Jo, det var under skoltiden. Ja, du har ju varit min elev. Och där har jag kommit i kontakt med dig och hästar. Och du är faktiskt orsaken till att vi har en ridförening här i stan idag. Det stämmer. Nämligen, visserligen får man alltid gå och titta på hästar, men det är en annan sak man får rida. Mm-hmm. Och då tände jag på idén att nu måste vi göra någonting åt det här. Och då kom jag på med det att man kan ju runda en förening som skulle kunna göra resor någonstans till närmaste stallen som faktiskt var 100 kilometer härifrån. Mm, Vasa och Björneborg. Just det. Mm-hmm. Och vi gjorde ju det också. Jo, jag kommer väl ihåg den tiden. Vi hade väldigt roligt. Mm. Men sen småningom så fick vi ju blodad tand. Det räckte inte med att vi besökte andra stall och red på andras hästar, utan vi kom ju på det att vi ska ha en egen häst. Mm. Mm. Och där gjorde vi ju långa uppköpsresor runt omkring i närmaste omgivning här i sydvästra Finland. Ja, upp till i Österbotten också. Mm. Mm. Och Pekka var den som sålde vår första häst åt oss. Mm-hmm. Och det var en finsk, ett finskt stor finsk Loimu. Häst. Loimu. Ja. Mm. Loimu hängde länge och väl med oss. Och sen småningom, vad blev det sen? Minns du? Det var ju Loimu som vi hade först. Det började ju där hos Pekka egentligen och höll lektionerna där. Och till och med du var ju någon gång och satt upp där. Jo, jo. Du hade också Pekka en häst som ett lejatar och till och med Tarja red på lejatar där på åken en gång. Och det där han. Men då tyckte vi att vi vill ha 2 stycken för att det räckte inte med en häst och vi var faktiskt många. Ja.
Vi har säkert 15-16 som ska ha ridit då. Och väldigt små, det kom ju små flickor till. Ja. Och då köpte vi vår andra häst och det var ju Dama, ett polskt sto. Jag tror att vi hade ett ponny däremellan. Nej, utan han kom efter. Han kom efter det. Mm. För då märkte vi att nu behöver vi en mindre en också. Just jo, mm. Stämmer. Och det blev ju mera och mera. No niin, Pekka, tämä oli kaupungissa toimii tämmöinen Kristiinan kaupungin hevosystävien yhdistys. Se on varsin nuori yhdistys. Onko sitä ennen ollut jotakin vastaavallista toimintaa vai? Kyllä täällä oli. Oli tuota hevosjalostusyhdistys. Ja se oli muistelen, se oli aivan Kristiinan oma. Ne oli ensin Lafjärti ja Tiukkakin, mutta ne erosi siitä. Erosi siitä, että... Ja näin meni sitten vielä, jotta näillä oli vähän rahojakin tällä yhdistyksellä ja ne lahjoitti tämän sitten hevosystävien yhdistykselle rahapankista, että päästiin vähän alkuun. No tuo toiminta siihen aikaan, niin se oli enemmän ravitoimintaa vai? Ei, se oli siihen aikaan tuota työhevoskantakirjaa paremminkin, silloin kohta sotien jälkeen. Silloin ei raveissa käynyt vai? No. Ajettiin kyllä tuossa Närpöntiellä maantieajojakin ja oli sitten Karjoillakin joku suora, missä ajettiin kilpaa. Se ei niin vaativa ollut vielä kuin nykyaikana. No sitten tästä hevosyhdistyksestä, siitä sitten tuli tarve saada tällaista nuoret tytöt pääsemään ratsastamaan ja halusi perustaa oman yhdistyksen. Joo, se ei oikein toiminut, nämä ravimiehet ja mä en tiedä, kai sieltä on svenska här dessutom. Vi hade lite problem med samarbete då i början, minns du med Annina? Vi ville ju ha samarbete med samma med travfolket och det där skaffa ett stallsmåningom där vi kunde ha båda hästar och så vidare. Men jag vet inte, kanske det var de där gamla fördomarna eftersom de här travkarrarna hade hållit till på sitt håll och så kom det plötsligt ett gäng flickor som flicksnärt och som antagligen inte kände till någonting om hästar och så vidare. Jag tror lite att det var någonting sådant. Vi vill inte ha någonting med det att göra, men vad jag har förstått nu så funkar det väldigt mycket bättre. Men det kommer vi till senare sen när vi pratar om Cavaletti och travstallet. Men Annina, du har sysslat med hemskt mycket med hästar, annat också än bara ridverksamhet. Det var ju där du började med ridning och så vidare. Och sen småningom växte du till dig och bildade familj och så ville du ha ett eget stall. Ja. Och du flyttade, vart flyttade du sen? No, jag flyttade till Teua och det där. Det är ju en liten bit från Karjoki, far man framåt, och där är en by som heter Luovankylä. Just. Och dit flyttade jag och det där... Det var ganska lustigt för att min häst föddes ju här i Kristinestad och jag tog den med. Och det var då en ridhäst och det där. Då ville jag ha också en som jag kunde köra med och så skulle det vara en liten ponny för små flickor. Och det skulle vara en lugn häst för skogsarbete och det skulle vara det ena och det andra. Och på det viset så ökade då hästantalet. Mm. Hur många hade du när du haft mest? Jag har haft 9 egna, men att jag har haft 14 där i stallen när det var riktigt tätt. Just så. No, vem skötte om alla de här 14 hästarna? Var du ensam eller hade du personal med dig? Nej, jag har nog den där min underbar man som sköter om. Just. Och utan honom så skulle det här inte gå. Det är så. Nej, jag har tänkt på det här när jag lite ställde frågor här på papper. Att hur funkar det ihop det här med att sköta om stall och 14 hästar och barn har du, 2 stycken små pojkar kom ju sen småningom och arbete hade du väl också där vid sidan om, du jobbar som lärare också. Hur har allt det där gått ihop? Har du fått tiden att räcka till? Ja, när man är hästtokig så är man så tokig så man märker inte att tiden går och dygnet går, tänker inte räcka till. De längsta dagarna har någon gång varit så att jag startar 7 hemifrån till över 7. Så jag kom hem 5:30 tiden, så jag kokade mat och 6 har jag ställt mig på ridplan. Och så har jag haft lektioner från 6 till 9. Därefter har jag ställt undan i stallet och matat hästarna och sen har jag ändå lagat nattgröt åt pojkarna. Så har det fortsatt följande morgon 7 igen. Jo. No, Annina, me kristinalaiset olemme nähneet hyvin monta kertaa sinut liittyneen tähän Per Brahe-pitoihin ja olet kuljettanut monia arvovaltaisia vieraita näiden pitojen aikana. Ketä kaikkia olet kuljettanut? Jaa, no onhan se tärkeintä, Pietari itse, Kreivi, sitä hän on tietysti tärkein. Ja
Mutta kävihän täällä kerran tämä Vaasan läänin maaherra. Ja sitten mulla on ollut joskus synttärisankareita, jotka on ollut täysiä vuosia täyttänyt. Ja o brudpar. Har du inte kuska brudpar också? Useita, useita hääpareja on, on ollut kyytillä. Se on totta. Onko se ollut sellainen kuninkaallinen tunne, kun on ollut näissä sen ajan vaatteissa? Ilman muuta. Jo siinä vaiheessa, kun mä oon sitä hevosta plankannut ja puunannut, ja siinähän on monen tunnin työ, ennen kuin mä siellä istun siellä kuskin pukilla. Mä täytyy se hevonenkin ensin laittaa ihan kreivin kuntoon. Ja tuota, kyllä se on ollut hieno tunnelma, kun yleisö taputtaa ja trumpetit soi ja liput on korkealla ja sitten pääsee ihan niin kuin päähenkilönä siihen ensimmäisenä, koska mun takanahan tulee kaikki nämä päähenkilöt. Ja kyllä. Mähän tuun aina ensimmäisenä sinne, joo. Paitsi hevonenhan on ihan ensimmäinen sinne. Joo, det är ju det som greven alltid också påpekar. Hästen är det där viktigaste i hela följet. Just det. Det har varit din egen häst som du har använt där. Jo, det har det varit. Just det, ja. Jag faktiskt hade kontakt med det där hästskojarna i bygden och jag ringde åt dem och sa att, vet du, att efter två veckor så ska jag köra en riktigt viktig sak, att jag behöver en häst, att så mycket har jag pengar och jag behöver en häst som är trafiksäker, att den får vara elak och dum och arg och fast halt, men den ska vara säker. Och det där, hur det var, så tog det en och en halv timme så hade jag hästen. Fast han då sa i telefon att det inte finns, men men du fick det. Ja, just. No, det har ju fungerat bra. No niin, me varmasti juttelemme tästä sitten illan mittaan vielä myöhemminkin ja otetaan tässä pikkasen musiikkia väliin. Hank, Hank and Hank. Thank you.
Tack ska ni ha, Hank Hanket Hengt. Det låter alldeles underbart ljuvligt. Jag gillar personligen hemskt bra countrymusik och det låter faktiskt fantastiskt fint. Hur kommer det sig att ni heter sådär Hank and Hank? No, vi tyckte vi skulle ha någonting countryaktigt och det mest countryaktiga vi kom att tänka på så var countrylegenden Hank Williams. Mm. Så till att börja med kallade vi oss för Hank, Hank och Hank. Men för att vi ska kunna skilja oss åt lite så eftersom han här heter Henrik så passar det bra att han heter Henk. Så att någon skiljer sig ju. Det var lite... Så det är egentligen han som är just... kärnan. Jaha, han är kärnan och ni kompar ni andra. Bara med, just så. Det låter bra när ni är med. Spelar ni någon annan sorts musik också eller det är bara just den här western, kanske en western till? No, under det här namnet så är jag nog med så att countryhållet, men vi håller på det här sammanhanget med olika uppsättningar och spelar olika sorts musik, så det kan ju vara allt från dansmusik och rock och beroende på vem som är med. Från tango till shottis. No, det låter bra. Får man göra reklam? Ja. Om det inte frågar om alkohol. Så. Jo, och inga cigaretter. Nej. Bra, nå då. Kommer tillställning i Kristinestad ikväll. Jo, det går säkert bra. Då får man gärna komma till Crazy Cat och lyssna på en helt annan sorts musik, svensk pop. Nämligen i stil med Thomas Ledin och sånt här. Och där ska jag vara med. Så ni bästa tittare som vill se och höra annan sorts musik än kanske en western har er chans ikväll. Hur långt ifrån kommer ni? Vi är från, eller vi bor satt där i Vasa allesammans. Jag kommer ursprungligen från Malax, som kanske ses på Storvissan. Vi är bor satt där i Vasa. Ja, just så. No, det är ganska långt om man ska dit till häst. Annars går det lite snabbare förstås. Ja. Jo. Har ni ridit någonsin? På kamel. Jaha, men inte på någon häst. Jag var på en liten. På en liten. Bra. Jag har aldrig vidit mig att träna med det här. Revolver, älskar och sånt här. Jo, nej, det gör väl alla pojkar när de är små. Jag har en där hemma och det bästa som är så det är cowboykläder och en revolver. Och, ni vet. Vad är det som får musiken att låta sådär countryaktigt? Jag vet inte, i vårt fall så beror det på att vi sjunger stämmor och det akustiska instrument, så det är det som ger vår countryprägel. Nu spelar vi mycket låtar som inte härstammar från countrymusik också, men det låter country i och med att vi har en lite countrysättning. Jo, just det. Behövs inget speciellt instrument i det då, med andra ord? Nej, egentligen inte. Mm. Som banjo och sånt som en del har. Så. Ja, men det kan man ju ha förstås. Mm. Men man klarar sig också utan det. Ja, no, vi har försökt så långt igår. Det låter bra. Är ni ofta på turné? Reser ni långt bort på uppträder? Ofta? No, vi ska ha möjlighet att göra mer ifall vi ska ha tid. Men allihopa har många olika projekt på gång. Så att det är närmast det här civila arbetet som sätter stopp. Just. Mm. Och det är skojigt att ni är här ikväll. Ja, det ska vara Markku. No joo, me saamme kuulla yhden kappaleen vielä ennen kuin me siirrymme seuraaviin haastateltaviin. Well, you're minding your own business and the last thing on your mind. It's a new romance, but you just can't say no. And your heart beats all that dusty shell as you try to convince yourself. You won't rush in this time, take it slow. The stars are dancing around the moon, your head is spinning pretty soon. The same two words jumps right out of your mouth. Well, it's too late now, what's done is done. Face ain't yours. Has gone. Enjoy the ride, looks like you're headed south. When you fall in love, take that step into the blue. It's a long way down, might as well enjoy the view. When your heart is bottom, you won't survive the drop. It ain't the fall that gets you, it's that sudden stop. Thank you.
It's the same old story, different song. It started out the right, went wrong. This time we were so sure that it would last. Well, it's adios goodbye. That's all an old parachute gonna break your fall. Don't look now, the ground is closing fast. When you fall in love, take that step into the blue. It's a long way down, might as well enjoy the view. When your heart is bottom, you won't survive the drop. It ain't the fall that gets you, it's that sudden stop. When you fall in love, take that step into the blue. It's a long way down, might as well enjoy the view. When your heart is bottom, you won't survive the drop. It ain't the fall that gets you, it's that sudden stop. No, it ain't the fall that gets you, it's that sudden stop. Tack. Joo, hyvät katsojat, meillä on seuraava haastattelija, pariskunta tätä haastateltavat. Kun Kristiin Nordström ja Göran Eriksson. Öström, tervetuloa. Miten tämä Skårdans oikein on? No se on amerikkalainen kansan tanssi, jossa tanssitaan niin kuin neljä paria neljössä. Siitä tulee tuo nimistä. Joo. No teitä on harrastajia Kristiinassa paljon? Meitä on nyt tällä hetkellä 17. No suuri määrä. Teitä on tyttöjä, poikia ja vähän erilaista ikäluokkaa vai? On, kyllä. Nuorin on vissiin tällä hetkellä 13. No tuohon liittyy nuo puvut ja musiikki. Kyllä, yhteensä liittyvät ja musiikki on yleensä countrya, mutta sitä voi olla ehkä gospelia tai poppiakin. Onko noilla väreillä noissa puvuissa joku symboliikka? Ei ole. Niitä voi olla eri värisiä. Tässä on yhden värin ja tuossa vieressä sitten seinällä on toisen joo. Joo, Gun-Kristin Nordström och Göran Öström, välkomna hit till vår countrykväll. Och ni är så countryaktiga själva också. Vi kommer snart få se er till och med dansa här. Jo. Ni företräder Skådansgruppen som inte är så hemskt gammal här i stan. Nej, vi börjar i januari 91 startar vi. Så drygt 3 år gamla. Ja. Det där, Markku Koivistönen här ännu kom till att, när ni talar här på finska, att det är en gammal traditionell folkdans från Amerika. Och den dansades ju förr i tiden överallt. Jo. Den här vilda västern tiden. Precis. Men än i denna dag vet jag att folk dansar square dance. Jo, och den är ju i Amerika så är den ju nu en officiell folkdans. Jaha, just ja. Den här moderna square dansen. Precis. Nå, hur kom ni på att här i lilla Kåstad dansa square dance? Ja, det var nog så att min mor var i Gävle på den här countryfestivalen där och hon hade då sitt när de dansade där en hel dag och blev väldigt intresserad och tyckte att det skulle vara någonting för mig. Ja. Och det där, jag hakade ju på och jag ringde till Sverige och fick då veta att det fanns grupper här i Finland också. Ja, men det är inte hemskt många. Nej, jag tror att för tillfället är vi 7. Ja. Och det är då här längs kusten då, ja, Jakobstad, Larsmo, Vasa, ja. Närpes, Kristinestad, Vanda och Åland. Mm. Som jag vet att finns nu. Ja, no, vem har lärt er att dansa square dance? Har ni varit på kurser någonstans utomlands? Ja, det har vi ju förstås varit. Ja. Det är ju jag då som leder. Du är ledare. Mm. Mm. Och jag började då i Närpes med dem och lära mig. Och sen har vi ju haft från Umeå har vi ju haft hit den här Fred och Gun Lindgren. Så att vi har haft 2 gånger till och med. Ja. Så att vi har fått lära oss. Ja, ni har en sån här nybörjare som kommer. Hur lär ni dem de här danserna? Ni har några kurser kanske för dem? Det var meningen att det skulle starta en nybörjarkurs nu i höst. Mm-hmm. Men det blev dålig uppslutning. Det var ingen som kom. Så att vi tänkte försöka på nytt
efter julen och hoppas att så många som möjligt skulle komma med, för att det är roligt att dansa och det är roligt. Mm. Och man behöver inte kunna dansa för att man går ju så att säga. Jo, no, det var det jag tänkte fråga här också. Att vad krävs det av en person som går med i en sån här skedansgrupp? Göran, kan du svara på det där? Nej, jag tror inte att det krävs så hemskt mycket. Man kommer rätt så bra in i det. För det börjar väl ganska med enkla steg och svinga. Så det blir mer och mer vart efter. Så jag tror inte att man faktiskt behöver så hemskt. Men lite nytta, kanske lite alldeles bra, lite polkasteg och allting. Lite grann, men det går alldeles bra att komma med säkert. Just så. Och roligt har vi, väldigt roligt. Så du tycker att det är skojt att vara med? Ja, det är väldigt roligt. Hur många är ni på karasidan i gruppen? Ja, det är det alltid som det alltid är. Det är alltid för lite kara. Vad ska vi göra åt det? Ja, så är det. Mera med bara. Mera det är bara med. Att ställa upp och börja. Mm. Hur är det med de här yngre pojkarna? Är det svårt att få pojkar med? Det är nog svårt att få pojkar med. Kanske lättare att få. Det är lättare att få flickor. Ja, och flickor. Och flickor, ja. Som då dansar kar. Ja, just, men det här med dans och dans, är det nu så att ridverksamhet och dans hör till flickor av någon underlig anledning. Men tänk nu på Freda Stär som ju var en så fantastisk dansare. Precis. Så det behöver man vara flicka för att dansa allihopa. Det där, ja, det kom också fram här varför det heter square dance. Att ni, man dansar så att det bildar en fyrkant. Fyrkant, ja. Mm. Det är fyra par som dansar i en fyrkant. Just så. Och sen åtminstone i USA då tidigare så fanns det en sån här försångare. En caller. Som sjöng caller. Mm. Mm, som precis sa vart dansarna ska röra sig. Precis, det har vi ju här också. Ni har det? Men vi har ju inte en live caller utan vi har det liksom från band. Jo. Men han då ropar ut de här olika formationerna som man ska göra då. Jo, precis. Sen de här kläderna, det är ju alldeles fantastiska, alla era klänningar och ni har era cowboyskjortor och alla de här bandanas och så vidare. Det är ju alldeles härliga. Hur bär ni er åt att få dem? Jag menar, jag har inte sett såna där i någon affär här i stan och inte i Björnenborg heller. Och syr ni dem själva? Och vem hittar på modellerna? Och finns det några regler för hur de ska se ut? Nej, det finns väl nog egentligen inga regler för hur de ska se ut. Men de här kommer ju från Amerika. Fullständigt check. Precis, så här som de är kommer de därifrån. Jaha. Och man får ju dem via Sverige då förstås. Mm. För att där finns såna som tar in de här och säljer dem vidare på olika festivaler. Jaha. Så här. Kostar de väldigt mycket? De kostar nog. Ja, det är mycket tyg i det. Det är mycket tyg, ja. Underkjolen. Visa lite underkjolen och sånt. Här är nio meter med push. Oj. Ja, och det finns då i olika färger och modeller. Precis, och. Ja. Mm. Men de här kan man ju låta sy upp själv, liksom de här övre kjolarna och likadant blus kan man ju variera. Ja, just. Ja, och ni är 17 medlemmar idag och mera vill ni ha. Och mera vill vi ha, ja. Hoppas faktiskt att det blir större uppslutning så allihopa som ser här på dansen som nu kommer att följa. Så tänk på föreningen. Vem kan man anmäla sig till förresten? Och ta kontakt med i så fall att man vill bli medlem. Det går bra att anmäla sig till mig. Till Gun-Kristin Nordström. Ja. Och dig får man tag på. Mig får man tag på kvällstid nog hemma. Mm, just så. Bäst. Ni har ingen direkt förening, skedansförening? Nej, utan vi dansar ju under Svenska föreningen Brahegården. Just så. Att vi går ju dit. Mm. Och vi dansar ju i Medborgarinstitutets regi. Ja, just ja. Mm. Så till och med att ta kontakt med Medborgarinstitutet så går det att lika anmäla bra. Sig. Bra. Tack ska ni ha. Och nu väntar vi på att få se lite skedans. Okei, Tarja. Mä olen kuullut, että sinäkin olet ratsastanut oikein kouvoita Dallasissa. Juu, kyllä. Se oli oikein kiva. Koska sä oot ollut siellä? Siitä on 4 vuotta aikaa. Se oli kesäkuu 1990. Tässä on jotakin kuviakin, mutta en mä tässä pellejä enää mukana. Ei, mä olin silloin ihan. Sen takia sä halusit sinne jäädä niin pitkäksi aikaa? No sitä piti katsoa kokea se maa, kun se on niin suuri ja kaiken mahdolliset, mitä siellä. Siellä oli ihan kuuman näköistä varmasti. Siellä oli tämä tilaisuus, niin oli varjossa, oli reippaasti yli 40 astetta ja tuolla aavikolla oli varmasti noin 50 astetta, mutta sitä ei huomannut, koska siellä oli hirvittävän kova tämmöinen tuuli. Sieltä hiosti tietysti hirveästi, mutta tämä tuuli kuivasi sen samassa, oli niin lämmin tämä tuuli. No näetkö tämä JR siellä? Näin.
Mutta en täällä. Mä näin hänen sitten tuolla New Yorkissa kadulla. Kävelin metrin päästä ohi, enkä edes tuntenut ennen kuin vasta vähän matka päässä kaveri sanoi, että hei, eikö toi ollut se J.J.? No oliko hänellä se hieno hattu päässä? Ei ollut. Sanoit, että nuo hatut maksoi aika paljon vaikka. Juu, maksaa. Ne on tosi kalliita. Mieli teki, mutta kun. No tuo ratsastaminen, niin mä kuulin myös sen, että sua ei millään saatu pois hevosen selästä, kun se oli sinne kerran päässyt vai? Haluan vaan jatkaa sitä. Juu, totta kai. Se on tämä cowboy-satula. Meillähän on tässä myöskin näitä cowboy-satuloita niin esillä. Että nehän poikkeaa tuollaisesta tavallisesta englantilaistyylisestä satulasta aivan mahdottomasti. Tämä on kuin nojatuolissa istuisi tämmöisellä. Se on tosi mukava. Sehän on työväline, koska nämä cowboyt, jotka tuolla karjaa ajavat, niin ei siitä tulisi mitään. Että tulisi semmoinen pieni keikkuva, mikä nyt englantilaisilla on. Mm. No se on sitä sellaista, mitä me näemme täällä Suomessa, kun hevosella melistetään, vaan oikein tuollaista kunnon ravia. Menitkö sitä itse? No kyllä, sitä oltaisiin tietysti. Joo, tämä ranchin omistaja sanoi, että nyt ei sitten laukata, koska oli niin hirveän kuuma. Että se olisi ollut hevosilla aika hankalaa. Että ihan ravia mentiin kyllä ja se oli aika mukava siellä satulassa istua, kun ei siellä tarvinnut itse tehdä mitään. Hän sanoikin tämä meidän opas, että yhdellä kädellä vaan pidetään korkealta kiinni ja toinen käsi on sitten tuossa vapaana ja sillä sitten vähän tasapainoillaan ja antaa hevosen mennä sinne, minne se menee. Se tietää työnsä. Oliko ne semmoisia hevosia, jotka oli filmitähtiä vai, että niin osaisi enemmän kuin muut? Ei, kyllä nämä oli ihan semmoisia maatiaishevosia. Työnsä ne oli oppinut tosi hyvin. Ihana, semmoisen mä haluan joskus sitten, kun mä oon rikas. Toivottavasti saat. Juu, toivottavasti. No niin, nyt me tässä odotellaan noita squardanssijoita tuolla naapurihuoneessa ja me siirrytään nyt varmasti sinne. Joo, vi ska flytta oss till grannrummet där squardansgruppen håller på att förbereda sig för en uppvisning. Här har vi förresten en massa flaggor också som är från. Också siellä. Sides face, grand square, let's chase each other round that room tonight. Let's play the kind of games we played on a wedding night. Circle it to lock and bolt, a door is only right. Elemental lift, promenade, let's chase each other round that room tonight. The head start through, double pass through. Everybody California twirl, do a double pass through. Everybody California twirl, in the middle square through, three hands. One, two, three, everybody pass through, left out of mind. Swing your girl promenade, let's chase each other round that room tonight. Head start through, California twirl, right and left through, turn a girl, dive through, double pass through, everybody California twirl, double pass through, only the leaders, California twirl, swing the corner, you promenade, oh let's chase each other, round that room tonight, sides face, grand square, go! Reverse and go, hey! When I get back home, pull these chain. Turn the girl, chain them back. Keep your girl at promenade. Oh, let's chase each other around that room tonight. Side star through. Do a double pass through, first one left, next one right, lines up to the middle and back. Past the ocean, girl trade, swing through, boy run, wheel and deal, dive through, pass through, swing, promenade, let's chase each other round that room tonight. The side star through, California twirl, everybody star through.
cross trail through. You turn back past the ocean one time. Swing through, boy run, wheel and deal, swing a corner, you promenade. Oh, let's chase each other round that room tonight. Side, face, square, square, go! Reverse angle. Four boys promenade one time round. Get back, swing her, y'all promenade. Oh, let's chase each other round that room tonight. Swing that girl, yeah, let's chase each other round that room tonight. No niin, hyvät katsojat, se oli tuota square dancea. Sitten meillä on taas vähän country-musiikkia välillä, mutta sitä ennen pojat esittelevät itsensä. Som jag nämnde tidigare, kärnan i gänget, han som enda som heter Henk, så är han Henrik Berg. Och första Henk så är Jan Jakobsson. Och själva heter han P.G. Larsson. Och vi ska fortsätta med en låt som också på det här country-temat. Det är en låt som heter I'm gonna be a country boy again. Thank you.
say goodbye to Hollywood and the park bars. The lights of town are at my back, my heart is full of stars, and I'm gonna be a country boy again. Oh yes, I'm gonna be a country boy again. When I'm over my northern range, I'm going to rally and sing the thing. I tell you, all the lights are one way, gonna mount to make a ring, and I'm gonna be a country boy again. I spent some time in study, and I've taken my degrees. I memorized my formula, my A's and B's and C's. What I know came long ago, not from such as these. And I'm gonna be a country boy again. Oh yes, I'm gonna be a country boy again. When an old round lover in front for to rabbits in the rain, I tell you, all the lights are broken, gonna lie to make a room. And I'm gonna be a country boy again. I wandered in the heartland looking for the sign. Here I might learn happiness, I might learn peace of mind. The one who taught my lessons was the south wind through the pines. And I'm gonna be a country boy again. Oh yes, I'm gonna be a country boy again. With an old round load of green front porch and rabbits in the pen. I tell you, all the lights of Broadway don't amount to I'm gonna be a country boy.